Pickmans modell. Nej, men du behöver ju inte tro att jag är tokig, Elliot. Många, många, många har mycket mer besynnerliga idéer än den här. Varför kan du inte skratta åt Oliviers farfar, om han nu inte vill åka bil? Och om jag nu inte tycker om den där förbannade tunnelbanan så är det väl min ensak. Dessutom så kommer vi mycket snabbare hit i taxi. Hade ju varit tvungna att ta tunnelbanan så hade jag inte klarat det, så du vet det. Ja, jag vet att jag verkar nervösare nu än när du träffade mig förra året. Men du behöver väl inte läkare för den skull. Gud ska veta, det finns orsaker. Och jag tror att jag kan skatta mig lycklig för att jag överhuvudtaget tar förnuftet i behåll. Varför kör du med såna här förhör mot mig? Du brukar inte vara så enormt frågvis. Ja, om du nu måste få reda på det. Jag har ingen lust att neka dig det. Det kanske är riktigast att berätta det för dig. För du skrev till mig om en ängslig förälder när du hörde att jag hade gått ur konstklubben och undvek Pickman. Men nu när han har försvunnit så går jag ner på klubben ibland. Men ja, jag får väl säga som det att mina nerver är inte vad det har varit. Nej! Jag känner inte till var Pickman tagit vägen. Och jag har inte lust att försöka gissa det. Du har kanske misstänkt att jag hade fått veta något eftersom jag slutade umgås med honom. Och det är därför jag inte vill grubbla över var han kan vara. Låt polisen hitta vad de kan. Det kommer ändå inte bli så mycket. Inte när man vet att han hyr ett annat hus under namnet Peters. Och det känner inte polisen till. Och jag är inte alls säker på att jag kan hitta dit igen rent. Inte för att jag någonsin har försökt. Jag vet, eller jag fruktar att jag vet varför han höll sitt tillhåll hemligt. Jag ska komma till det så småningom. Innan jag har hunnit berätta färdigt tror jag att du förstår varför jag inte talar om det för polisen. De skulle bara be mig att visa dem vägen dit och jag hittar inte dit. Förresten så hade jag inte kunnat återvända dit. Även om jag visste vägen. Det fanns någonting där. Ja, nu vill jag inte längre åka med tunnelbanan eller gå ner i en källare. Jag vill inte. Du kan lika gärna få skratta åt det också om du har lust. Nåja, jag får väl börja. Du vet att det krävs stor konst, det krävs stor kunskap om naturen för att åstadkomma vad Pickman åstadkom. Vilken omslagskludd som helst kan skvätta ut en massa färg och kalla resultatet för en mardröm eller ett porträtt av djävulen. Men det är bara en verkligt stor målare som kan få ett sånt motiv och verka skrämmande äkta. Och det beror på att bara en stor konstnär känner skräckens anatomi, sanna natur. Det är bara han som exakt känner vilka linjer, vilka proportioner som talar till dolda instinkter, nedärvda skräckminnen. Bara han vet vilka färgsammansättningar, ljuseffekter som väcker känslan för det bisarra. Och Pickman, han kunde det. Han kunde det på ett sätt som ingen annan tidigare kunnat det. Och ingen kommer någonsin att kunna i det igen. Det får vi verkligen hoppas förresten. Nej, fråga mig inte efter vad det de ser. I vanlig konst vet du ju att det är en enorm skillnad mellan den vitala levande bilden som målats direkt efter naturen eller en modell och den konstgjorda smörjan som kommersiella förfuskare mekaniskt hafsar fram i en ateljé. Jag skulle vilja säga att den verkliga konstnären på det här området har en sorts visionär begåvning som skapar modeller åt honom eller som frammanar vad som skulle kunna vara verkliga scener från den spökernas värld han lever sig in i. Hur som helst så lyckas han få fram resultat som skiljer sig från förfuskarnas pastelldrömmar på samma sätt som porträttmålarens verk skiljer sig från brevskoletecknarens karikatyr.
om jag någonsin fick se det Pickman såg. Nej. Ska vi ta en drink innan vi går vidare? Fy fan. Jag skulle aldrig ha överlevt och se vad den människan såg. Om han nu var en människa. Du kommer kanske ihåg att Pickmans styrka var ansiktena, va? Jag tror inte att någonsin Goya lyckats förmedla så mycket av det rena helvetet i ett par andetsdrag eller ett förvridet uttryck. Före Goya måste du gå tillbaka till konstnärer som gjorde stenmonstren på Notre Dame och Mont Saint-Michels fasader. Ett sätt som inte var mänskligt. Ja. Ja. Min beundran för honom. Den har växt. Den växte då. Tänk på varulvsfesten, hans, det var en kolossal prestation. Men som du vet så vägrade ju klubben ställa ut den. Och konstmuseet ville inte ens ta emot den som gåva. Jag kan ju tillägga att ingen heller ville köpa den. Så Pickman hade den i sitt hem, varulvsfesten, tills han försvann. Nu har hans far i Salem tagit hand om den. Pickman tillhörde ju en gammal Salemsläkt och en av hans anmödrar hängdes som häxa 1692. Jag tog för vana att hälsa på Pickman ganska ofta, speciellt sedan jag börjat göra anteckningar för ett arbete om makaber konst som jag höll på med. Förmodligen var det hans tavlor som gav mig idén till det. Hur som helst, jag upptäckte att han var en verklig guldgruva av kunskap och uppslag. Han visade mig alla sina målningar, teckningar. Bland annat var det några tuschteckningar som säkert skulle ha fått honom utesluten ur klubben om medlemmarna hade fått se dem. Inom kort så var jag nära nog hans hängivna anhängare. Jag kunde i timmar sitta och lyssna som en skolpojk till konstteorier, filosofiska spekulationer som var vilda nog att ge honom förtur in på hospitalet på sinnessjukhuset. Min hjältedyrkan tillsammans med det faktum att folk mer och mer började undvika honom fick honom att bli mycket förtrolig mot mig. En kväll antydde han att om jag kunde hålla tyst och inte vara allt för känslig så skulle han visa mig tämligen ovanligt, någonting som var betydligt starkare än han hade där hemma hos sig i sitt hus. Som du vet, sa han, så finns det saker som inte passar på den här gatan, Newbury Street. Saker som inte hör hemma här, sa han, och som i varje fall inte kan förstås här. Det är mig det tillkommer att fånga själens övertoner, sa han. Du förstår, jag vill ha tag på spöken efter människor. Andar efter varelser som varit utvecklade nog för att kunna betrakta helvetet och förstå innebörden av vad de såg. Så jag vet att den enda plats där en konstnär kan verka är North End. Ja, om de där esteterna menade allvar skulle de trivas i slumområden på grund av den mängd traditioner som levde där. Människa. Människa. Inser du inte att platser som North End är inte tillverkade? De växer fram. Generation efter generation efter generation levde, kände, dog där. Och det i tider när folk inte var rädda för att leva. Inte var rädda för att känna. Inte var rädda för att dö. Vet du inte att det fanns en väderkvarn på Copse Hill redan 1632? Och att hälften av gatorna kom till redan 1650? Jag kan visa dig på hus som har stått där i 2,5 århundrade. Mer. Hus
som har bevittnat saker som skulle få moderna hus att förvandlas till småsten. Vad vet människan idag om livet och de krafter som ligger bakom livet? Du säger att häxkonsterna i salen var inbildning, men jag slår vad om att min anmoder kunde ha berättat saker för dig. Ja, de hängde henne uppe på Galgberget. Och Cotton Mather så på med gudsnådelig min map. Gått Fanton. Han var rädd för att någon skulle lyckas sparka sig fri från det här förbannade fängelset. Livet av monotoni. Jag önskar att någon hade lagt en förbannelse på honom. Sugit blodet ur honom på nätterna. Och jag kan visa dig ett hus, förstår du, som han bodde i. Och jag kan visa dig ett annat hus som han var rädd för att gå in i. Trots allt sitt skrävlande. Han kände till saker som han inte vågat ta med i den där idiotiska Magnalia eller i sin barnsliga om den osynliga världens under. Visste du att hela North End, hela, en gång hade ett nät av tunnlar som gjorde det möjligt för vissa personer att stå i förbindelse med varandras hus, kyrkogården och havet? Varför? Jag säger det. Av 10 hus som står kvar sedan före 1700 kan jag i 8 visa dig någonting egendomligt i källaren. Det går ju knappast en månad utan att du läser om hur arbetare i det ena eller andra gamla huset som driver hittar tegelvalv, brunnar, som inte leder någonstans. Förra året kunde du se ett sånt ställe från järnvägen nära Henshaw Street. Jag kan tala om för dig att människorna i gamla tider, de visste hur man ska leva. De visste hur man ska utvidga livets gränser. Den här världen var inte den enda som en klok och modig man kunde lära känna. Fy fan. Att jämföra mig idag, när hjärnorna, det är så ljus, skära, att även en klubb med förmenta konstnärer får stora skälvan om en bild inte passar känslorna vid teborden. Det enda positiva med nutiden är att den är för dum för att granska det förflutna lite närmre. Hör du? Ja? Hör du mig? Är du intresserad av sådana här ting? Mm. Vad skulle du säga om jag berättar att jag har en ateljé där ute? Där jag kan fånga den gamla skräckens nattliga andar och måla saker du som jag inte ens skulle komma att tänka på vid den här gatan. Och jag har hittat ett hus där som jag tror att inte 3 nordeuropéer utom jag själv har sett. Det ligger inte så långt från järnvägen i meter räknat. Men själsligt ligger det århundraden bortom vår tid. Ja, varför jag hyrde det vet jag inte. Det var på grund av den gamla stenbrunnen i källaren. En av den sorten som jag berättade om. Ruckligt är färdigt att ramla ihop så att ingen ville bo där. Jag skäms för att berätta vad jag betalar för det. Fönstren, de är förspikade, men det tycker jag är bra. För jag behöver ju inte dagsljus för mitt jobb. Jag målar i källaren. Där är inspirationen bäst. Jag hyrde under namnet Peters. Ja, om du är för det humöret kan vi gå dit ikväll. Jag tror att du skulle tycka om målningarna. För som jag sa så släpp mig loss där borta. Släpp mig loss. Nej, det är inte någon lång resa. Jag promenerar dit ibland för jag vill inte väcka uppmärksamhet med en taxi i ditt kvarteren. Vi åkte dit. Jag är vad mannen på gatan skulle kalla ganska hårdkokt. Men vad jag såg på väggarna i det där ateljén eller rummet,
som han visar mig nu på kvällen. Det gav mig en svår chock. Det var hans målningar. De som han inte kunde måla och de som han inte kunde visa upp vid Newbury Street. Han hade verkligen rätt när han sa att han hade släppt sig loss. Ja, det är inte lönt att försöka beskriva hur det såg ut. För den fruktansvärda hädiska skräck och den vedervärdighet och den moraliska stank som de här målningarna utstrålade framställdes med så enkla penseldrag att det inte ligger i ordets makt att beskriva dem. Pickmans sjuka konst var i första hand inriktad på demonporträtt. Gestalterna var sällan helt mänskliga, men de närmade sig det mänskliga i varierande grader. De flesta av varelserna gick på två ben, men framåtlutade med en varglik uppsyn. De flesta verkade obehagligt gummiga. Pej! Nu plötsligt jag såg dem framför mig. Pej, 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 pej! Jag vill inte gå närmare in på vad de sysslar med. Jo, vanligtvis var de i färd med att äta. Vad de åter kan göra detsamma. Ibland var de framställda i grupper på kyrkogårdar eller i underjordiska tunnlar. Ofta verkade det som om de slogs om sitt rov eller snarare sina uppgrävda skatter. Vilken förbannad uttryckskraft som Pickman ibland hade lyckats ge kadaverens oseende ansikten. Men tro nu inte att det var deras gräsliga sysselsättning eller miljön som gjorde mig matt. Nej, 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 nej. Jag är inget spädbarn. Jag har sett en hel del. Det var deras ansikten. Deras vidriga ansikten. Sneglade. De dräglade ut från duken. Precis, de kom emot mig som om de var livslevande. Den där kusliga trollkaren hade framkallat helvetets eldar med sina färger och hans pensel. Det var en trollstav som framavlade mardrömmar. Ja, du förstår, det fanns en duk där, och herregud. Som man kallar lektionen. Och herregud, barmhärtiga himmel om jag ändå inte hade sett den. Hör här, kan du tänka dig, ska jag försöka beskriva, en cirkel namnlösa, hukande, hundlika väsenden på en kyrkogård som försöker lära ett litet oskyldigt barn att äta som de gör. Ja, jag antar att det är en bortbytingsöde. Ja, du känner väl till de där gamla myterna om hur trollen lämnar sina egna avkomna i vaggan i utbyte för det barn de stjäl. Pickman visade vad som hände med de där stulna barnen, hur de växer upp. Och jag började se den hemska släktskapen mellan de mänskliga och de icke-mänskliga varelsernas ansikten genom alla stadier av morbiditet, från det uppenbart icke-mänskliga till det delvis mänskliga, framvisade han ett sammanhang, ett hånfullt sammanhang. De hundlika varelserna härstammade från människorna. Men vad hände med den unge som människorna fått utbyte? Tänkte jag. Och jag hade knappt hunnit fundera på det förrän jag fick syn på en tavla som visade det här. Det var en familj som satt i en cirkel, lyssnade till fadern som läste ur Bibeln. Alla ansikten, utom ett, visade förfining, uppmärksamhet. Men det här enda återstrålade helvetets hån. Det tillhörde en ung man med en långt äldres förstånd. Tvivelsutan var det en förmodad son till den fromme fadern. Men pojkens
väsen. Det var av samma slag som de nattliga vidundren. Det var bortbytningen. Där han lyckats få fram målaren. Och i ett anfall av överlägsen ironi hade Pickman gett hans ansikte en stark likhet med sitt eget. Ja, nu hade en Pickman tänt lampan i ett angränsande rum och höll artigt upp dörren för mig. Han frågade om jag hade lust att se hans moderna studier. Jag hade ju inte kunnat säga honom mycket av mina intryck hittills, för jag var alldeles för stum av fasa och vämjelse, men jag tror att han begrep det, och han kände sig hövligen smickrad. Nu måste jag återigen försäkra dig. Jag är inte någon klemig stackare som skriker för allting som avviker en aning från det normala. Jag är medelålders och anständigt sofistikerad. Trots det här så tvingade det här andra rummet ur mig ett verkligt skrik. Och jag måste klamra mig fast vid dörrposten för att inte svimma. Det första rummet hade visat hur en hop varulvar, häxor översvämmade våra förfäders värld. Men i det här rummet fördes skräcken, jag menar skräcken, rätt in i vår egen vardag. Ja, herregud, ja fy, vad en man kunde måla. Där fanns till exempel en studie som man kallar tunnelbaneolycka. Här såg man... vidriga monster klämma sig fram genom hålor som underminerade hela berget. Precis som vår värld. De nattliga danserna på moderna kyrkogårdar. Men en annan framställning chockade mig på något mer än nära det övriga. Scenen föreställde något okänt gravvalv. En hel skock av bestarna hade samlat sig kring en som hade en välkänd guidebok över Boston i handen. Tydligen stod han och läste högt ur den där guideboken. Alla pekade mot ett speciellt stycke i texten och varje ansikte tyckte så förvridigt av hysteriskt skallande skratt att jag nästan tyckte mig höra ekot, det demoniska ekot. Tavlan var döpt till "Vi är alla begravna här." Allt eftersom jag gradvis återfick den själsliga balansen och blev van vid sattygen i det nya rummet började jag försöka i alla fall analysera mina känslor. Först och främst sa jag mig att de här bilderna är så stötande på grund av den yttersta omänsklighet och den okänsliga grymhet de visar hos målaren Pickman. Mannen här, han målar, måste vara en obarmhärtig fiende till hela mänskligheten för att kunna känna ett sånt nöje av den här tortyren av kropp och själ och den här förnedringen av den mänskliga kroppen. För det andra skrämde de mest därför att de var så bra. Den här konsten var en konst som övertygande, det var som livet självt. När vi såg tavlorna såg vi demonerna själva och vi blev rädda för dem. Det underliga var att Pickmans förmåga inte låg i att han framhävde vissa detaljer eller i bizarrerier. Ingenting var otydligt, förvrängt eller stiliserat. Konturerna var skarpa, detaljerna var nästan pinsamt tydliga och ansiktena. Det var inte bara en konstnärs tolkning man såg, det var en kristallklar, objektiv framställning av helvetet. Ja, precis som om du stod mitt i helvetet. Mannen var inte alls någon drömmare eller romantiker. Han försökte inte ens ge oss några av drömmens flyktiga, brokiga bubblor. Kallt och hånfullt återgav han en stabil, påtaglig skräckvärld som han själv uppfattade klart och rakt på sak.
Ja, Gud vet vad det kan ha varit för en värld eller vad han någonsin såg de här hediska skeppen där skutta, huka och krabbla. Men en sak var klar. Vilket ursprung hans tavlor än hade, Pickman var i varje avseende, i uppfattning utförande, en omsorgsfull och nästan vetenskaplig realist. Ja, nu visade min värld vägen ner i källaren till sin verkliga ateljé. Jag spände mig inför de djävulska effekter som de oavslutade dukarna kunde uppvisa. När vi hade kommit ner för den dammiga trappan vände han ficklampans stråle mot ett hörn av det stora rummet framför oss. Avslöja en rund krans av stenar i golvet. Det var uppenbarligen en stor brunn. Vi gick närmare och jag såg att den måste vara 1,5 meter tvärs över. Väggarna, det var ungefär 3 decimeter tjocka. Brunnskanten höjde sig 1 decimeter över golvet. Om jag inte tog fel så var det ett 1600-talsarbete. Det där sa Pickman var det. Han hade berättat om en öppning ner till det nätverk av tunnlar som en gång underminerade berget. Jag observerade slöt att den inte tycktes vara igenmurad och att en tung skiva av trä tydligen kändes som lock. Jag tänkte på de ting som den här brunnen måste ha stått i förbindelse med. Om Pickmans vilda antydningar inte hade varit enbart prat. Tänk. Ja, och jag rös. Sen vände jag mig om och följde honom in genom en trång dörr in i ett rum av hyfsad storlek. Rummet var försett med trägolv, inrett i ateljé. En gaslampa gav det ljus. De ofullbordade målningarna var lika spöklika som de fullbordade en trappa upp. De visade också konstnärens omsorgsfulla arbetssätt. Scener hade skisserats med ytterligare exakthet. Uppdragna linjer berättade om den oerhörda noggrannhet som Pickman lade ner på att få rätt perspektiv och riktiga proportioner. Ja, jag måste ju säga att han var en stor konstnär, det säger jag fortfarande, fast jag nu vet så mycket som jag gör. En stor kamera på ett bord. Kamera? Väckte min uppmärksamhet och Pickman berättade för mig att han använde den att ta bakgrundsscenen med. På så sätt kunde han måla dem i ateljén och slappspringa stan runt med sin utrustning. Han tyckte att fotografier var lika bra som naturen själv för det ändamålet och han förklarade att han använde dem regelbundet. Ja, det var någonting mycket oroande med de här vämjeliga skisserna och de halvfärdiga värdigheterna som sneglar på en från rummets alla sidor. Och när Pickman så plötsligt avtäckte en stor duk som var vänd bort från ljuset. Då kunde jag inte för mitt liv hålla tillbaka ett högt skrik. Det var det andra jag upphävt den kvällen. Och skriket ekade och ekade under de dunkla gamla valven. Jag var tvungen att hålla tillbaka en hel flodvåg av reaktioner som hotade att bryta fram som ett hysteriskt skratt. Herregud, barmhärtige skapare. Jag hade ju ingen aning om vad som var fantasi och vad som var verklighet. Jag kan inte tro att jorden kan ge upphov till en dröm liknande den här tavlan. Det var en enorm, okänd gudlöshet med stirrande röda ögon. I sina beniga klor höll det någonting som hade varit en människa. Och det gnagde på likets huvud som ett barn står och gnager på en polkagrisstång. Det satt lite hopkrupet och när man betraktade bilden fick man en känsla av att den här som helst kunde släppa sitt nuvarande byte
för att kasta sig över någonting saftigare. För att kasta sig över den som tittade på konstverket. Ja, det var fasansfullt. Ja, det var inte den ondskefulla varelsen själv som gjorde att bilden framstod som källan till all skräck. Det var tekniken i målningen. Den förbannade, syndiga, otroliga tekniken. Lika sant jag själv är en levande varelse, har jag aldrig sett någonting så levande på en duk. Lika levande som jag själv. Monstret satt där, stirrade, gnagde, gnagde, stirrade. Och jag visste att bara om naturens lagar tillfälligt upphävdes kunde en man måla någonting sånt utan en levande modell. Utan en glimt från någon nedre värld som ingen dödlig kunde få uppleva utan att ha sålt sig till Satan. Ett stycke papper var fastsatt med ett häftstift på en oanvänd del av duken. Det hade rullat ihop sig. Jag tänkte att det var ett fotografi som Pickman ska använda som bakgrund. Den är säkert lika hem som den nattbara handen ska framhäva. Jag sträckte fram handen för att rulla ut fotografiet och titta på det. Och då... Pickman. Jag tittar på honom. Han ryckte till som om han hade blivit skjuten eller stucken. Hans ansikte förändrades. Han hade stått och lyssnat egendomligt intensivt. Ända sedan mitt skrik hade väckt det ovanliga ekot i den mörka källan. Och han stod framför mig och verkade rädd. Han svettades. Och så tog han fram en revolver. Och så tecknade han åt mig och var tyst. Sen gick han mycket försiktigt, nästan smygande, ut i det yttre källarrummet. Stängde dörren bakom sig. Herregud, jag tror att jag var alldeles paralyserad en god stund. När jag ställde mig och lyssnade på samma sätt som Pickman hade gjort, tyckte jag att jag hörde ett svagt tassande av stora tassar någonstans. Ett gnällande eller bultande från någon riktning. Jag kunde inte bestämma var. Tänkte jag på väldiga... Jag rös i alla fall. Sen hörde jag en sorts dämpat rasslande som av någon orsak gav mig gåshud över hela kroppen. Jag började må illa. Ett smygande, trevande sorts rassel. Jag kan inte förmedla i ord vad jag menar. Det var som tungt trä som föll mot sten. Eller tegel. Trä mot tegel. Vad fick det mig att tänka på? Och ljudet kom tillbaka. Nu var det tydligare. Det kändes en vibration som om nu träet hade fallit längre än förut. Så följde ett skarpt skrapande ljud. Och Pickman han skrek någonting obegripligt och så hördes den öronbedövande explosionen när revolvern tömdes på hela sitt magasin. Och det verkade som om den avfyrades i luften på samma sätt som lejontämjaren skjuter för att injaga respekt. Och på det ett dämpat, plågat, klagande skrik och en duns. Så skrapandet av trä mot tegel igen, en paus. Och så öppnades dörren till rummet där jag var. Och nu måste jag säga att jag ryckte till. Pickman dök upp igen med sitt ryckande vapen i handen. Förbannande! De uppsvällda råttorna som höll till i brunnen. Ja, fan vet vad de äter! Grinade han. För de här gamla tunnlarna ledde till kyrkogårdar, häxhålor, kusten. Men vad det nu än är så måste de ha fått ont om det, för de var tusan så ivriga att komma upp. Jag skulle tro att ditt skrikande satte fart på dem.
Det är bäst att vara försiktig i såna här gamla hus. Våra gnagande vänner utgör en nackdel. Men ibland tycker jag också att de är en tillgång. Genom att de ger ju huset atmosfär. Det var slutet på nattens äventyr. Pickman hade lovat att visa mig stället. Och det ska himlen veta att han gjort. Och varför slutade jag att umgås med honom? Det var inte för målningarnas skull. Men jag kan svära på att de målningarna hade fått honom bannlyst från 9/10 av alla hem. Det var alltså inte målningarna, men det var någonting som jag fann i kavajfickan dagen därpå. Kommer du ihåg det där hoprullade pappret som var fäst vid den där hemska duken i källaren? Det där som jag trodde var ett fotografi på någonting som han hade tänkt att använda som bakgrund åt det där monstret. Sista skrämselchocken hade kommit just när jag sträckte fram handen för att rulla ut fotografiet. Det verkar som om jag, utan att vara medveten om det, hade tagit bilden och knölat ner den i fickan. Men det där pappret var orsaken till att jag slutade umgås med Pickman. Han var inte en riktig människa. Vare sig han nu var född bland de egendomliga skogarna eller om han hade funnit ett sätt att öppna den förbjudna porten. Det kan göra detsamma för han är borta. Han är borta, ja. Tillbaka i det mystiska mörker som han älskar att besöka. Be mig bara inte förklara eller ens försöka gissa vad det var jag brände upp med det där fotografiet. Fråga mig inte vad som låg bakom det mullvardslika hasandet som Pickman var så ivrig och förklara bort som råttor. Du förstår, ja du vet hur förbannat levande Pickmans målningar var. Hur vi alla undrade var han hade fått tag i de där ansiktena. Jo, det där fotografiet, det föreställde alltså ingen bakgrundsmiljö. Vad det föreställde var helt enkelt den monstruösa varelse som han avbildade på duken. Det var den modell han använde. Och i bakgrunden var i minsta detalj källarateljéns vägg. Gode Gud, säger jag bara. Monstret var levande.